Mm, Det är mycket pengar, men det är mycket spel. Hej och välkomna till en ny video. Här sitter jag framför datorn, Alexander från Nörderiet. Hur är läget med er? Det är bra med mig. Idag är det en liten annorlunda video. Jag kommer tyvärr inte kunna vara ute på fältet i det vilda och jaga eh, efter tv-spel och nördprylar, utan vi får hålla till godo med det som finns online. I denna videon kommer jag vara inne på Tradera och söka runt på lite saker som jag är intresserad av och även det sättet jag brukar leta tv-spel och nördprylar på just Tradera. Hur gör ni? När ni är inne på Tradera och vad letar ni efter? Skriv i kommentarerna. Innan vi går vidare måste vi bli lite seriösa. Det har varit två videor där det har varit två tävlingar på um, och där kanske vissa undrar vad hände med de där spelen som du utlovade? Jo, saken var ju den att det skulle upp i ett visst antal likes så jag får väl lite pinsamt erkänna Kanske inte jag som ska skämmas egentligen. Jag vet ju att många har varit engagerade och tryckt på den där gilla knappen. En av videosarna var ju faktiskt det här spelet Warriorland som skulle upp i 150 likes. Det har den inte ännu gjort. Förra videon var South Park-spelet som skulle upp i 100 likes och det har heller inte kommit upp i 100 likes. Jag tror det typ 20 därifrån. Så det vi kommer göra är att vi avbryter de tävlingarna och klumpar ihop detta till en bundle. Så kan denna videon som ni tittar på just nu få 100 likes, då kommer en ut av er får vinna de här två spelet i en bundle, alltså Warrior Land, Shake Dimension och South Park The Stick of Truth. Ett och samma paket. Det ni behöver göra är att kommentera South Park och Wario. Skriv i kommentarerna, gör det nu. Nu går vi över på Tradera. Vi är här framme på startsidan och man kan ju se min minneslista. Just nu så är det två Ash-figurer till exempel. Eh, bland annat den här från eh, Ash, <laughs> från Ash från 2000 som jag aldrig stött på innan. Lite så böjbara leder, så den har jag favoritmarkerat. Undrar vad den eh, går upp eh, på. Också att den är gammal. Eh, man stöter ju på Ash eh, lite nyare versioner, men just denna var lite äldre. Sen har jag också favoritmarkerat, jag vill ju ha amiibo samlingen här då va. Eh, bara Pokémons då i min Amibo. Och Retrospelsbutiken har ett bra pris här på 249 kronor plus då frakten på 79 så det blir ju lite mer. Och det är ju ändå ett ganska bra pris. Den här Pokémon Trainer är ingen som jag stöter på särskilt ofta eller överhuvudtaget. Men i alla fall, vad brukar jag då leta efter? Återigen, skriv gärna era Tradera-sökningar i kommentarerna. Jo, jag är ett stort Pokémon-fan så jag söker alltid efter Pokémon. Och detta gör jag nästan dagligen. Men vi trycker på kortast tid kvar. Då har vi till exempel Pokémon Ranger Guardian Signs där. Äh, lite fodral och så. Men detta är någonting jag alltid söker på. Missil nummer tre. Vad är detta? Det vet jag inte vad detta är för något. Intressant. Uh, Okej, okay. den har jag aldrig sett innan. Så det är en sån intressant grej. Sen är jag ju lite konstig att jag vill oftast endast ha officiella Nintendo Pokémon-produkter i min samling. Vi har en uh, Pokémon-läskburk uh, där också. så balga. Denna är också lite cool faktiskt. Var lite inne på att köpa den. Jag har faktiskt en komplett uh, linkkabel. Men inte just denna. Uh, jag älskar den gamla arten där. Ser ju lite så halvfejk ut faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men det är nog en officiell produkt ändå faktiskt. Ska vi se här. Så det är det. Vi ska trycka på vad som är senast inkommit då. Och då har vi senast inlagda där. Så ser vi vad som är inne på Pokémon. Vi har ju då ett Soul Silver. Det är väl typ det dyraste Pokémon-spelet. ett av dem i alla fall. Snygga fina bilder här alltså av Retro Play. Uh, den ligger på 1500, det är fyra dagar kvar, den kommer ju säkerligen gå upp. Men detta är det senaste inkomna i uh, Pokémon. Vi har ett fake Pokémon Crystal här. Kan man ju nästan säga direkt. T Tänker jag att det är i alla fall. Om inte då den amerikanska versionen ser ut så här. Uh, kanske ni gjorde, men uh, Nej, jag ser att den är... Den, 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 den ser fake. Vad säger ni andra? Skriv i kommentarerna. <laughs> fake crystal eller inte. Eh, vad har vi mer då? Ingenting. Jo, denna skulle jag vilja ha. Åh, oh, titta. 50 spänn. Hmm. Sen är jag också så att jag vill gärna ha dem boxade. Men denna DS-versionen, det är väl Pokémon White, va? oh den ser ganska smutsig ut. Uh, skulle jag vilja ha Curum och uh, den andra där legendariska. Men uh, ja, jag, jag lägger den på en uh, favorit alltså. Min, ja precis, använd Tradera i appen. Mycket bättre. Men ja, uh, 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 den är ju använd den är ju använden, alltså. Men uh, jag, jag tror ändå den kommer, kommer gå upp i 4 500 alltså. Men uh, jag har lagt den då som sagt på minneslistan där va. Så kanske ett bra pris där, så kan man putsa upp den lite. Inte helt fel faktiskt, den, den var ny för mig här i flödet. Vad är detta? Just det, är det Pokémon Go Plus Plus? Är den boxad så vill jag ha den i samlingen, men det är den inte. Det är ju den senaste prylen i Pokémon Go-världen då. Um, som, uh, ja. Den har ju ett syfte att man bara ska kunna trycka på den här knappen då och fånga sina Pokémons. Uh, jag har den förra, den alltså bara plus, inte plus plus. Här har vi en guide. Den har jag heller inte. Tror jag. Osäker. Men 249 kronor. De brukar också gå på mellan alltså, 300 4 500 ibland. De här guiderna. De är, det är folk som samlar på dem också. Alltså. Vi har ett inplastat sealed Alpha Sapphire. Som någon vill ha 1000 spänn för. Intressant, intressant. Vi går vidare då på. Vi tar bort Pokémon och bara. Ser vad som har kommit in. I tv-spel, och då är bara det fritt blås här. Alla kategoriers tv-spel. Vi tar eh, senast inlagda var vi redan på, ja. Vi har ett series. Den är snygg. 500. Med skyddsbox också. Väldigt snyggt. Super Mario Land. Nice sticker där. Um, 500 ligger den på. Vad kan den sluta på? Hyfsat fin box ändå. Oh, väldigt fin box skulle jag vilja säga. Absolut. Och så en skyddsbox får man också. Så det är alltid kul att se sådana här gamla Gameboy-spel. Titta, här har vi mer uh, Pokémon. Och den kom ju inte upp för att uh, Pokémon inte är i titeln. Custom Gameboy Advance SP, Pikachu. Det här är ju en riktigt uh, fin rackare. Men custom är den ju. så... Detta är ingenting som har släppts officiellt. Uh, om jag inte har helt fel för mig, va? Det är ett käll som någon har gjort. Här är ett spel. Som uh, jag inte har i wario kollektionen Master of Disguise. Spännande. Inplastat också, jobbigt att köpa inplastat. Man vill ju nästan spara den så. För att man har blivit en konstig... Konstig samlare på något sätt. Om vi tar ett nytt filter och går på typ billigast. Då. Massa Skylanders då och det vill man ju bara skolla igenom. Eh, och så är det väl inte, ja vi har 19 timmar kvar på Assassin's Creed Mirage. Mirage kanske det heter. Det är ju inte jättegammalt spel alltså. Metal Gear Solid 2 där till Original Xbox. inte helt fel. Fantasy gjorde jag ett bra köp nyligen som jag blev väldigt förvånad över att jag fick det så pass billigt. Och det är faktiskt Final Fantasy Chronicles för 50 spänn plus frakt. Jag trodde den skulle gå upp högre, men det gjorde den inte. Så det blev jag väldigt nöjd över. Och det var här på Tradera faktiskt som jag köpte det. Så att vi, vi vill se vad som, jag som nu är värsta Final Fantasy-experten efter att ha spelat de fyra första spelen. Nej, så är inte fallet. Jag vet dock att Pixel Remaster som jag har elektroniskt finns ute på Tradera. Om den inte är såld faktiskt. Nej, där är den. 1,5 låg den på. Mm, du har en på 1,2 där nästan. Mm. Det är mycket pengar. Men det är mycket spel. Vi ska gå in på en annan kategori. Nu är vi inne på samlarfigurer också som jag nästan dagligen också är inne på. Vi ska ha på, ja, kortast tid kvar kan vi ha. Vad är det som är på väg att ryka här då? Popeye. lite allmänt skit. Chapmay, Digimon-figurer. En jäkla snygg Jack Sparrow där. Uh, men det jag brukar söka på, jag är ju en Venom-fan, så jag brukar ju alltid söka på Venom när det kommer till uh, figurer. Och uh, just nu är, är det ingen som jag är särskilt jättesugen på faktiskt. Men jag har gjort bra fynd här innan. Uh, där är ju denna då, jag tror det är från uh, vår gode vän. Nej, det var det inte. Men denna är ju helt sjuk. Men 11 eller 12 000, det är inte riktigt de pengarna som jag har möjlighet att lägga just nu, även fast man är sugen. Men det finns coola grejer här på, på Tradera, givetvis. Fact of the day. Vi har i och för sig denna som, som ju faktiskt är hyfsat ny. Den är ju också rätt saftig i prislappen, men det är coola figurer här. 2350 kronor. Det är, ja, det är snygga grejer här. Så att lite sådana grejer är man ju ändå sugen på alltså. Mm. Den här, den är bara... Den har varit där otroligt länge, över året alltså. Detta är någon slags squeeze-leksak. Som nu kommer vilja ha 175 kronor. Snygga muskler där ändå på benen. Jag vet att jag har haft denna. 2007. Jag har inte kvar den. Jag känner liksom att jag behöver inte samla på all möjlig skit. Bara för att det är Venom liksom. Men det ska vara coola figurer. Som jag uppskattar. Det här är ju också en, en racka som jag också hade. Men jag, jag tycker den är så jävla ful och jag vill inte ha fula figurer i min samling. Alltså det är ju helt otroligt. Vad är det som... Där har vi den. Usch! Riktigt skadad också. Och ful är den. Den är väl från någon slags tecknad serie. Eh, vad söker jag med på? Jag söker på Power Rangers. För jag älskar Power Rangers och eh, det händer att man gör en del eh, Power Rangers-fynd. Nu är här en jacka som jag aldrig har sett innan. En Power Rangers-jacka, Stuntman-jacka. Mighty... Oh, alltså bara den loggan, den blixten är ju otroligt jäkla snygg alltså. Jag vet inte vad som händer med mitt internet. Det är som 90-talet när, när bilderna laddas sådär. Eh, extremt långsamt. Eh, shit vad cool alltså. Den hade jag lätt rockat. PR. Mm. Aldrig sett den innan, men cool alltså. 6500 kronor. Ja, just det. Det är de som är lite mindre, typ 10 centimeter. Eh, och de har jag allihopa. De ska ju också ha lite tillbehör till sig. Uh, ja, jag vet inte. Tusen spänn för de här fem figurerna. Mm, det går att hitta i det vilda på mässor och så vidare. Så att jag, jag skulle nog hålla mig undan det. Uh, skulle jag nog. Vad söker jag med på? Jag söker på, det just det den här har legat länge och jag vet inte varför riktigt. Det är faktiskt en uh, en space alien som jag saknar i uh, samlingen. Jag har inte den. Jag vet inte varför jag... Jag känner... Jag vet inte riktigt varför 200 känns så mycket för denna. Uh, 260 blir det också med frakt. Jag vet inte riktigt. Ska vi for the sake of this video klicka hem den? <laughs> alltså jag vet att jag... Denna har jag scrollat igenom så många gånger. Okej, okay, for the sake of this video så kommer jag klicka hem denna bara för detta. Vi köper den. Det är 260 spänn. Är jag dum nu? Ångest <laughs> över 260 kronor. <laughs> jag måste ha en snus. Ah fuck it, vi köper den. Så, annonsen är avslutad. Nu har jag alltså köpt denna Power Rangers-figur. Jag vet inte riktigt varför, men jag har scrollat igenom denna figuren. Och den har legat här så länge för 199 kronor. Jag tyckte det var för mycket. Men jag fick bara en flip nu och bara klicka hem denna bara för att någonting skulle hända i denna videon. <laughs> Men jag har inte den i samlingen. Och jag vet att jag kommer att pryda den snyggt där. Sen tycker jag 200 plus då den här 60-kronors, 59 frakten. Det är egentligen lite för mycket vad jag vanligtvis är benägen att ge för en figur. Oftast hittar man dem på loppisar. Inte just denna, den har jag aldrig sett i det vilda eller på någon mässa eller liknande. Uh, men jag, jag är inte jätteglad för att lägga så mycket pengar på enstaka figurer. Det är jag inte. Men nu blev det som det blev. Uh, vi ska vidare till ett litet hack. Uh, om man får så fräckt kalla det ett hack. Men det är att man går in på barnleksaker. För där kan det vara någon god mamma som inte vet vad... Det uh, kan vara en pappa också. Det kan vara en farfar, farmor, uh, moster. Som lägger ut uh, kanske uh, pokémon då. Som egentligen borde vara i figur, saker figurkategorin kanske då va. Kanske lägger man upp en gammal god Pokémon Tomi-lott här då. Köp nu 150 kronor I, i de bästa av världar. Det har hänt att man har hittat goa grejer här i barnleksaker-kategorin. Så här ska man också skolla igenom. Inte att man ska köpa Snubbull för 129 kronor. Det ska man ju inte. Det är ju ingen bra deal liksom. Men här kan, ja, det är bara en rekommendation eh, att man kan eh, kolla det också. Ja. <laughs> ja, där har vi det. Då fick vi ett köp också i den här videon. Det var, var jag inte beredd på att göra, men jag gjorde det i alla fall. Glöm nu inte den här tävlingen. Nu bundlar vi alltså South Park Stick of Truth och Wario Land i en och samma bundle. Ni behöver bara skriva i kommentarerna South Park och Wario. Vad we vad Gör ni det så är ni med i utlottningen av dessa två spel. Vi ska upp i 100 likes först. Eh, vissa av er har sovit lite på like-knappen har jag märkt eftersom den nådde inte 150 likes, den nådde inte 100 likes. Jag ber er nu tryck på den där jävla tummen upp alltså så att vi kommer upp i alla fall 100 likes på detta så ska de låtas ut. Snälla, låt mig inte bli besviken en tredje gång. Jag vet att många av er där ute gör jobbet, det där lilla klicket. Det gör mycket för vår kanal också. Jag vet att många av er också gärna vill ha en loppisvideo på fredagar, så jag ber lite om ursäkt för att det var en liten halvdan eh, på jaktvideo online, men ni fick se mig köpa en Power Rangers figur online. How about that? Tack så jättemycket för att ni kollat på denna videon. Ha en fortsatt fin helg. Vi ses igen när vi ses. Nörderiet is out.